Jaså, är det jag nu? Förlåt mig. Jag sitter här och gläfsar i mig lite. Ja, jag kanske ska berätta för er att jag har blivit ombedd av Kolinakia att komma ner nu och spela ängel i den nya filmen Änglagård. Men jag känner att det är liksom ingenting för mig. Sådana saker som änglar. Jag har alltid känt mig som en bror ibland bröder. Ja, så därför så passar mig den förra rollen som bror till den som spelar min bror i den filmen. Väldigt bra, jättebra. Och sen ni nere på jorden, ni har sådana jobbiga saker för er nu. Det är flygplanskapningar och det är... Det är allmöjligt sådant. Det är inte trevligt alls. På min tid så var det ju inga kapningar. Det var många som trodde att min bil var kapad. Men det var ju bara för att det var så kort. Ja. Men en sak som jag ändå kan göra, tänkte jag. Det var att jag tänkte jag kunde läsa en liten nyårsdikt för er. Och då har jag hämtat den i en stor bok här. För det är viktigt. Det är jätteviktigt att man har stora böcker. Man kan inte komma dragandes med små kompendier och sådana små saker. Nu när det är nytt, nya år och det är nytt decennium till och med. Så börjar det komma. Nu ska snart det nya året börja. Roligare kan man ha att gå in i gamla året och sörja. Ingen vill väl sitta i stugan och gråta när man kan skratta i en kåta. Så slå ihop det glas och hurra. Sänk sen supen så att magen slutar kurra. För mig hjälper alls ingen vård. Så Colin får klara sig utan mig i nästa änglagård. Får han göra så var det med det. Så då vill jag bara passa på. Och verkligen hoppas att ni alla kryar på er. Ha det så bra i det nya året.